knappt som strängar. Så om alla följer mina instruktioner då. Ja, vem vill vara RG? Ja, du får RG då. Vem vill vara Alexander Wisting? Ja, du är mössan där då. Vem vill vara Andreas Stenberg? Nej, då får du vara det då. Vem vill vara Niklas Arping? Ja. Det är bara du kvar då, så det blir du. Nej, jag måste gå på toa. Ja, grabbar, nu ska vi träna anfallsspel. Om Andreas Torp kommer, det är ju bollen, hon passar ut här, samtidigt som han springer ut här. Prusa här, samtidigt som du kommer in här i möten, medan du passar in i mitten. Och samtidigt har jag här, grabbar, kom i bollen, samtidigt har jag här, springer ut här va. Och så får jag klossbollen, gör en bra nedtagning. Ja, förstår ni då grabbar, hänger ni med den? Ja, då försöker vi med något lite enklare då. Du vill säga att du spelar upp bollen till dig. Och du spelar till oss. Ta någon sidan. Lång ut till dig. Det gör ni lika då. Du spelar här. Du spelar tillbaks. Så är det långt över det. Så fortsätter vi så i halvtimma. Så grabbar, då kör vi. Ja, då får det räcka för idag då. Vi slutar lite tidigt idag med Champions League på TV ikväll. Det finns mackor där borta i omklädningsrummet. Tror jag bagaren kör fru eller något som har fixat. Om Lillbrömmen skulle samla in bollarna. Nej, inte. Ja, då får ni juniorer ta då idag. Det är er tur. Ja! Vi ses på måndag. Kom nu, Eppa. Jag kan inte vara med. Vadå? Blom. Ja. Hej då.